Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Och startbilen har lämnat fältet. Nummer 5, Din Lymmel, öppnar väldigt bra. Det gör utvändigt också nummer 8, Kvickvald. Sedan är det nummer 1, Jetset Anjen. Nummer 5, Din Lymmel, 8, Kvickvald. Ute i spåren nummer 6, Sanchons Enzo, som kommer fram som första häst i andra spår. Men nu den första kurvan så leder nummer 5, Din Lymmel. Kristoffer Eriksson ställde en fråga med nummer 8, Kvickvald. Men Thomas Urberg var tydlig, jag kör ledning och därmed fick 8, Kvickvald krypa ner i rygg på ledaren. 5, Din Lymmel i ledningen. 500 meter har öppnats efter en 10,5. I rygg på ledaren finns nummer 8, Kvickvald, utvändigt 6, Sanchons Enzo. Andra par utvändigt för nummer 4, Staro Kipling. 5, Din Lymmel, 6, Sanchons Enzo, före 8, Kvickvald, 4, Staro Kipling, sedan 1, Jetset Onion, 11, Verona Brodda, som har 7, Eclipse Am i rygg. Sedan längre ner i andra spår nummer 2, Berns Ulrika. Men det är nummer 5. Din Lymmel med favoriten på utsidan. 1,50 spelade nummer 6, Sanchons Enzo i döden, så det innebär då att det händer inte speciellt mycket när jag får... Nu sätter Johan Untersteiner stenhård press på nummer 5, Din Lymmel med nummer 6, Sanchons Enzo, där bakom 8, Kvickvald, 4, Staro Kipling på gång i spåren, nummer 7, Eclipse Am. Det ser redan ut nu som att Din Lymmel kippar lite efter andan när favoriten 6, Sanchons Enzo, sätter upp farten utvändigt och Johan ser ju rätt så nöjd ut här, 350 meter från mål. Nummer 5, Din Lymmel leder med 6, Sanchons Enzo på utsidan, där bakom finns 4, Staro Kipling i rygg på ledaren, nummer 8, Kvickvald. Litet grepp då i andra spår för favoriten 6, Sanchons Enzo på invändningen, nummer 5, Din Lymmel. Nummer 6, Sanchons Enzo har grepp, där bakom 8, Kvickvald, 4, Staro Kipling. 6, Sanchons Enzo leder före nummer 8, Kvickvald. Nummer 6, Sanchons Enzo. För andra gången ikväll så närmar sig Johan Untersteiner vinnarcirkeln. Nu har han inlett V86an med en favorit, för Sandsjöns Enzo har vunnit Menamar stuterislopp. Och tagit andra segern för Johan Untersteiner. Grattis! Tack så mycket! Bra du! Ja, men... Jag hade känslan för att det skulle funka med 1600 och jag tänkte bara 24 från start lite. Och sen tog jag på mitt tempo och hoppas han är bäst i det här sällskapet, och det var han också. Du hade koll på det tidigt eller? Jag kände att jag hade hygglig koll på ledan, tyckte jag tidigt, men ville inte förstressa mig för mycket, utan så att jag körde mot den och fick stryka någon där bak istället. Så att jag satt lite lugnt, men de kom här i närheten. Det var ju lite annat motstånd än senast, även om det... Ja, så kan man väl säga. Ja, det kan man verkligen säga. Han kämpar på riktigt bra senast, och jag förstod att det skulle bli svårt att hänga med honom senast, men jag vill ändå få lite fart i benen på honom, lite hårdhet i honom, och det kommer nog väldigt bra i de här sammanhang istället, för då blir han lite kaxigare. Och ja, härlig kämpe. Han verkligen försöker och vill springa, så att det är en bra egenskap. Börjar kanske lukta lite STL om honom nu? Ja, det tycker jag faktiskt. Verkligen. Som sagt, det var en liten bit kvar till ogonstopparna. Men STL kommer han duga alldeles utmärkt. Grattis! Tack så mycket! Johan Untersteiner har inlett V86. Han har vunnit med Sanchons Enzo i Menhammar stuterislopp.